Hej och välkommen till Gabriels mathörna, nyttiga mathörna med Gabriel. Sara, hon är med som tittobjekt. Slipper du titta på fula mig, kan titta på något som är snyggt istället. Nej, men jag tänkte bara berätta att jag har ju kommit på en jättekorkad idé. Och det är att jag ska börja äta vegetarisk mat. Och det finns en liten anledning till det. Det finns inte bara en, det finns några stycken gör egentligen. För det första så säger alla att det är dyrare att äta vegetarisk mat än att äta icke-vegetarisk mat. Så det är det första jag ska testa. Och det här testgrejen pågår ju då under alltså 30 dagar. Vi säger 30 dagar i oktober. 31. Du är 31 då? Okej, i 31 dagar. Från 1 oktober till sista oktober. Så pågår hela den här testgrejen. Kan jag göra det för. Så det är för att se om det är billigare. Eller om det är dyrare som folk säger. Nummer två är att se om jag börjar och mår bättre. Alltså både psykiskt och fysiskt. Om jag inte är lika uppsvälld längre som jag var när jag åt kött. Sen är det också för att... Det är därför jag börjar bli så tjock. Ja, precis. Precis. Det är inte för att du är gravid, absolut inte. Sen är det också för att utmana sig själv. Som en, bara, ja, som en rolig grej att se om jag grejer gör det här. Klarar jag 30 dagar utan kött? Så det jag får äta, det är vegetariska produkter som finns i butiken. Jag får äta mejeriprodukter som mjölk, smör, ost, grädde. Ost hade man inte klarat. Nej, det hade jag nog fan. Det hade varit svårt. Jag får äta bröd. Bröd. Brödet, Sara. Jag får äta... och jag får äta alla sorts grönsaker och sånt som finns i butiken. Det jag inte får äta är alltså kött. Så fågel, fisk och mittemellan. kyckling. Jag får inte äta ägg. Så har jag fisk. Nej, för fisk får du äta. För fisk får jag ju äta. Det har du sagt, Jan. Ja. Även fast jag tycker inte så, men du har sagt så. Ja, men fisk får jag äta. Så var det, ja. Och det är om det inte finns någonting annat. Om man är till exempel ute. Och så finns det bara antingen fiskburgare eller fiskpinnar eller sådär. Och då får jag äta fisken. För jag måste fortfarande få mat. Jag kan ju inte springa runt över typ hela Sundsvall för att hitta någonstans där och sälja vegetariskt. Jag visste att jag kan gå på Ica och köpa en salladlåda. Och jag får inte äta godis. För det är ju också... Alltså jag får äta typ chips och ostbågar. För allting annat är ju stort sett animalisk i. Mm. Alltså allt lösningsgodis och sådär är ju gelatini. Gelatini kommer ju från... Det är ju liksom från djur. Om du läser på gelatin så står det ju vad det innehåller. Och det är väl benmjöl eller något ifrån klävdjur. Så det får jag inte heller äta. Sen är det också för att säga om jag faktiskt går ner i vikt. För folk säger att man gör det och det säger att man går inte ner i vikt. Det där är bara jävla löj, blä, blä, blä. Men jag ska se om man faktiskt går ner i vikt. Så det kommer få följa mig. Varje söndag kommer det ut en video där jag då berättar hur veckan har varit, hur det har gått. Och sen kommer ni få se vad jag har ätit under hela veckan. Så ni kommer inte få se när jag springer ut och gör en massa saker. Jag kommer inte vlogga när vad jag gör. Jag kommer inte vlogga maten jag äter. Och såna här saker. Utan ni kommer få följa med och se vad jag har ätit. Så att jag inte sitter och äter gröt i 31 dagar. Utan det kan du ju göra. Ja, men jag ska äta veganskt. Jag äter havre... Jag äter havregrynsgröt och dricker havremjölk i 31 dagar. Ja visst fan, det kan du ju göra. Men jag tror inte man är så sugen på havregrynsgröt i 31 dagar. Utan det handlar ju även om att laga mat. Så att det är väl det jag liksom har att berätta egentligen då.
Så att ni kommer få följa mig under den här resans gång. Mm. Och idag är ju då tisdag den 2 oktober när det här spelas in. Och det här kommer ju ut då för er idag söndag. Så att det som kommer efter jag har pratat klart nu, det är allt jag har ätit under hela veckan. Den enda dagen jag inte åt någonting till lunch, det var på tisdag. På grund av att då var jag var för sjuk för att orka ställa och laga någon vettig lunch. Så då, så att jag sket helt enkelt det. Jag gjorde lunch till grabben, men jag åt ingenting själv. Det är smart. Ja, jag åt en macka till lunch och kaffe. Wow. Ja, men jag var alldeles för dålig, så jag orkade inte. Jag är fortfarande jättesnorig. Som ni hör. Nej, så att följ mig på den här resan. Och se hur det går. Jag kan ju redan avslöja nu att den här månaden så sänkte jag matkontot med 3000 kronor. Och då är allting till Saras, all mat som Sara ska ha, pojken ska ha och flickan ska ha. Och allting till mitt vegetariska projekt. Och allting runt omkring grejer är då inräknat. Förut hade vi ett matkonto på 6000 kronor. Och nu är det 3000 kronor. Så redan där har jag sänkt kontot med 3000 spänn. Men då har vi mycket mat i frysen och sådär. Så att vi får väl se hur det går. Mm. Men nu får vi se vad jag har ätit under den här veckan. Roll tape. Han inte filma idag, men det var en halloumiburgare på Max i alla fall. Då var det fredag. Den 5:e är det va? Oktober. Och 5 dagar in på det här. Och idag blir det vegetarisk. Idag blir det vegetarisk tacos. Och ja. Och det står där borta. Så nu ska vi käka lite. Eller Vincent? Nu blir det mat. Skal och bröd, ja. Nu käkar vi. Lördagens lunch, 6 oktober, består av vegetarisk hamburgare med ost och lite andra små tillbehör. Avslutar den första veckan nu då med en McVegan från McDonald's.